Det här kan vara Sveriges giftigaste djur enligt en ny studie från Uppsala universitet. Den kallas för långsnöre och det är en typ av slemmask som finns på Bohuskusten. Maskens gift finns i ett slem som sprutas ut ur munnen när den går till attack. Den kan slå ut nervsystemet och i vissa fall till och med döda krabbdjur. Giftet är dock helt ofarligt för människor, men långsnörets gift kan ändå komma till användning inom bland annat läkemedel och insektsbekämpningsmedel.